Jaha, ja. Och så var det dags igen. Det är väl knappast någon som missar att det är dramatik på hög nivå. Alltså. Det har aldrig varit så händelserikt, det har ni hört mig säga i åratal. Och det har ju faktiskt blivit sant. Det är ju inte småsaker det handlar om just nu. Överallt på den geopolitiska horisonten och för all del inte heller på den inrikespolitiska som en konsekvens av det. Det här är en global ordning som infördes 1946 efter Bretton Woods som nu kollapsar. Det är en unipolär hegemoni som faller i delar och blir till en multipolär historia. Och som vi har sagt, det här är någonting som är oundvikligt som en konsekvens av det ekonomiska system som bärs upp av ett valutafinansiellt system som i sin tur är skuldmättat. Det är onsdag den 21 oktober. Och minsann, mina vänner, nu jävlar är det dags igen alltså. Och det har hänt grejer. Det är dags för onsdagsmyset. Ja. Vi kan ju bara konstatera att de här händelseförloppen, lustigt nog och som vore av en slump tillkommet, så tar de i varandra på ett märkligt sätt. Det är som att alla vägar en gång ledde till Rom, så leder nu andra signalvägar till ett och samma ställe. Det här tycks gå igen på ett märkligt vis. Det är ju lite trevligt att konstatera att det blev så till sist, att människor kommer att förstå det här i en tillräcklig utsträckning. Det känns tryggt att veta. Det här kan ingen missa nu. För alla de som har klivit på båten och förstått att, eller tåget ska vi säga, den här rälsen går bara. Vi ska inte associera till båtar i det här läget, för vi kommer väl till Estonia vad det lider också. Men hur som helst, den här vägen eller järnvägen, den går till ett och samma ställe. Den går till ett ökat, allmänt, medvetet medvetande. Och först som sist så kan vi ju säga att det här som folk pratar om nu i olika yviga ordalag om att det här är införandet av diktatur. Nu är det väl så ändå att det här systemet har funnits sedan 46. Och är det någon nu som tror att det här på något vis innebär att vi har fått bestämma någonting från 46 och hit, så borde de väl ändå ha uppfattat att det har blivit någon form av förändring. Vi är ju i samma system, så verkligheten är ju den att vi har faktiskt aldrig bestämt någonting i något som helst sammanhang i det här. Nu är det väl snarare i så fall en fråga om att nu ska vi acceptera det öppet. Det är vad det är, att vi faktiskt inte har någonting att säga till dem. Det är ju vad som återstår för, så att säga, den djupa staten i det här och implementera i befolkningar globalt då. Men det kommer alltså inte att lyckas. Och det beror i sin tur på att ni är duktiga och att ni följer den här kanalen, att ni ber era vänner prenumerera på YouTube-kanalen, att ni följer Facebook-sidor, och jag har ungefär 1000 vänner kvar sedan jag blev nedstängd nu igen, så jag har plats för 1000 till. Be gärna era vänner och bekanta söka vänskap med mig och Marcus, och så får vi ytterligare lite hastighet på det här. Och vi är naturligtvis återigen väldigt tacksamma för de bidrag och gåvor ni ger på Swish och Patreon. Det betyder oerhört mycket. Det ska vi lägga till först som sist också. Vidare kan vi väl konstatera då att den här historien med Joe Biden, den tycks bli allt mer central i det geopolitiska spelet. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det verkar ju som att några sådana här poänger som går igen hela tiden, om man tittar på Hunter Biden som företeelse då. Och det verkar ju vara narkotika till exempel. Den djupa staten håller på med narkotikatrafficking, det vet vi bestämt att den gör genom underrättelsetjänsterna. Helt säkert. Hunter Bidens dator är tydligen då
speglad eller överlagd på hårddiskar genom en datoroperatörs eller datorreparatörs försorg, vilket förefaller som att det inte riktigt är hela sanningen helt enkelt. Och man kan säga så här att det här är inte osannolikt gjort i Kina, den här inbrytningen på hans dator kan vi säga. Och det här är naturligtvis en mycket intrikat historia, och den är planerad av Steve Bannon, precis som vi har sagt i evigheter, att Steve Bannon är faktiskt den som vi i alla fall betraktar som storstrategen i de här sammanhanget. Nu har han till och med erkänt att när det gäller, så att säga, utspelet av situationen med Biden, så ja, då är det vad det är. Och att det här kommer samtidigt som Kina, eller så att säga Huawei, blir utsparkat ur Sverige, utsparkat då, det är väl kanske någonting som man ska se i ljuset av hur den kinesiska staten reagerar öppet. Det vill säga, det som händer här, det är ju att Kina får ett, så att säga, opinionsbildningsmässigt legitimt skäl att, så att säga, införa svårigheter för Ericsson. Och man ska tänka sig så här att det är faktiskt egentligen i grund och botten, det är ju föga trovärdigt att när då Ericsson har större investeringar i Kina än vad Kina som land har i Sverige, då kanske man ska se så här, vilken motivbild kan möjligen föreligga för vilken part att göra vad i det här. Men man kan väl säga så här, när Bidens, den här datorn dyker upp, då fattar i alla fall Sverige raskt beslut om att, eller Post- och telestyrelsen då fattar beslut om att nu ska inte Huawei vara kvar i Sverige. Det är en, så att säga, poäng i sammanhanget som man inte ska glömma. Vi har sagt det miljoner gånger. Det är alltså olika perspektiv på det här viset, och det är sekventiellt. Vad händer i de parallella, eller ur de parallella perspektiven egentligen samtidigt? Och det kan man väl säga så här, att när det gäller avlyssning och man gnäller på den kinesiska staten att de har infört sån kontrollsamhälle, så vet ju de flesta, så att säga, svenskar med någon form av medvetet medvetande i alla fall att Ericsson håller på då. De flesta har ju faktiskt sett det på Uppdrag granskning i Uzbekistan, i Gulnara Karimova och de här olika. Man har klagat ju på Petro Porosh, eller vad säger jag, förlåt, i Vitryssland då. Man klagar alltså på den hårde Lukashenko då, diktatorn, den hårda diktaturen där va. Men vem som rent tekniskt tillhandahåller de här funktionerna för den här avlyssningen, det är ju fortfarande en och samma part va. Och det är ju alla de här randstaterna runt gamla, eller runt Ryssland nu, eller gamla Sovjetunionen då, ytterkanterna där. Det är samma sak hela tiden. Det är Ericsson som finns där, och finns ABB där också, då är det ju fullkomligt kört för den, så att säga, om vi nu ska kalla det för regeringen, eller vad vi ska kalla det för. Det finns ju liksom ingenting att regera med eller över, eller ja, informationen är vad den är helt enkelt, man har att tillgå. Och det här är ju någonting som, så att säga, den del av jordens befolkningar som verkar emot djupa staten och den här unipolära hegemonin har fattat i en större utsträckning om vad man har fattat här i kärnan givetvis. Och naturligtvis måste det vara så också, för det här hade ju aldrig gått att upprätthålla om folk här hade förstått det här. Om vi nu helt plötsligt börjar förstå att vi har ju aldrig haft något att säga till dem, aldrig någonsin, inte ett skit liksom. När genierna på DI säger att det beror på skulderna som har skenat under coronan, ja men då vet man ju liksom. Och det där jävla gänget, alltså det är ju, ja, det är moraliska sopor som sitter och skriver där. Och sen är det naturligtvis frågan om, när de skriver så dumt, då kan man ju nästan säga liksom att ja, vad är liksom, kom de på det här nu liksom, eller hur fan menar de att det
en överskuldsättning, det är ju knappast en nyhet, och att systemet som sådan har ett tillväxtkrav som beror på att pengar har den inneboende funktion som, eller värde som den har, alltså det är skuld, räntebelastad skuld kontrollerad av enskild part alltså. Och det här skapar ett ovillkorligt tillväxtkrav, ett evigt tillväxtkrav dessutom. Ja, och det är ju liksom, det är vad det är, helt enkelt nu. Och då får man nästan dra slutsatsen att antingen så är de så hårt inpantade i det här att det finns inga möjligheter att de kan tänka sig att någon skulle förlåta dem, även om de hjälpte till aldrig så mycket. Ja, eller också är de helt hjärndöda, och jag vet inte. Det är naturligtvis en blandning av det där någonstans. Det är ju så också. Det är passande i alla fall att de följer takten i de här mysen, tycker vi. Och man har ju från svensk medias sida då försökt göra gällande då i alla fall att det är nog inte så mycket mer den här datorn egentligen, och finns det någon teknisk bevisning för att Joe Biden har begått övergrepp på barn ungefär, det är så ungefär. Men problemet med det där, det är ju liksom att det är Joe Bidens son och det är samma familj, och det i sin tur innebär att vicepresidenten, den presumtiva vicepresidenten ska vi tillägga, och vi har sagt det förr, han kommer knappast upp på målrakan helt, och det tror vi fortfarande inte han gör, men han är alltså möjlig att utpressa i det här läget. Och då kommer ju nästa fråga då angående Hunter Biden och den här datorn då, som då FBI har haft under väldigt lång tid. Och vad har de gjort då med den här datorn och informationen på den? Om man nu har funnit bilder på övergrepp mot barn till exempel. Vad har man gjort åt det? Eller vad har man inte gjort åt det? Kanske snarare frågan blir då. Och det är ju lite intressant. Och sen kan man ju undra då också i sin tur då, att det kan ju vara så att det här är någonting som man har haft koll på väldigt länge. Och man kan ju anta att från Kinas sida har man haft koll på det här väldigt länge. Och varför har man då så att säga inte gjort någonting av det här? Och det ligger väl i det som vi har tagit upp ett otal gånger också, att på hela taget så visar väl det i så fall vad egentligen underrättelsetjänsterna håller på med för någonting. Och det är ju ingenting som gynnar samhället eller människorna i samhället, inte på det minsta vis, utan det gynnar naturligtvis så att säga de som kontrollerar de bolag, de globala bolag som så att säga styr och utövar makt i verkligheten. Det är ju vad det här handlar om för underrättelsetjänsterna. Och det är ju naturligtvis så att de här underrättelsetjänsterna är startade av de här bolagen redan för länge, länge sedan. Underrättelsetjänster på den tiden och bosniska kompanierna, så det var ju en ren privat angelägenhet alltså, som sen förkläddes till något annat. Och det var ju sån, alltså Claude Dancy och Marlborough Churchill och skapade något som heter Black Chamber som blev så OSS och så vidare. Det här var ju rena privatfirmorna från början. Och ingenting annat. Och de här intressena har man naturligtvis vårdat ömt hela tiden. Ifrån de här företagens sida. Om det nu redan på den tiden var så att, så att säga, avlyssning var en avgörande faktor i den här ekvationen om information då i det moderna kriget. Då är det väl helt givet att dels har då underrättelsetjänstkollektivet hållit den här livgivande strukturen som håller med informationen. De har hållit den under armarna. Det har ju varit redan säljavdelningen underrättelsetjänsterna, alltså för det telekombolag som har utövat den här makten. Och de har minsann förstått att lägga lager emellan för att dölja det här. Va? Det ser man ju på i Sverige till exempel, där så att säga, Telia då får klä skott för de mitt lite mer skitiga affärerna, för det ska inte hamna knät på Ericsson direkt. Och det är därför de åker fast på det här med Gulnara Karimova till exempel, som är så uppenbart flagrant mutkör så att det liknar ju ingenting. Det är bara i svenska medier eller svenska rättssystemet som det här inte får några så att säga vidare eftergifter eller konsekvenser. Och ja, det är uppenbart vad Hunter Biden håller på med, och det finns liksom
belagt nu med mail och så vidare, och man har alltså sålt tillträde till den amerikanske vicepresidenten då tidigare, och sen är det egentligen inte så mycket mer att diskutera i den delen när det gäller själva vad har man gjort där och varför har man gjort det. Och, men sen så kan man också tänka sig då att någonstans så ja, är det ju klart att det är praktiskt om man kan få Hunter Biden i då, man tänker sig så här, det handlar om människotrafficking, det handlar om narkotika och det handlar om penningtvätt. Det är tre saker. Ja. Och lustigt nog så är det så att Hunter Biden, han är liksom som en galjonsfigur för den typen av verksamhet. Han har uppenbarligen varit insyltad i alla tre. Det är ju lite märkligt. Och absolut ingen tillfällighet naturligtvis. Och om man nu vill exponera det här åt andra, och andra sidan. Det är ju det gamla vanliga som vi återkommande framför, att man får inte sitta på länder i det här. En global hegemoni, en global hegemoni, den har ett globalt intresse för sig själv så att säga. Och ingenting annat. Det här med länder, det är någonting som man har för att folk ska tro att det finns olika parter. Här kan de vara lite sura på det andra landet. Och i de här länderna så har man politiska partier till exempel. Så kan man peka finger på varandra. Så det är de politiska partierna som spelar roll. Ja, och sen finns det då, kan man ha fotbollslag? Nej, vi kan ha genus istället. Då finns det man och kvinna. Ja, och så vidare. Och så kan man ha fotbollslag. Sådär. Och det här är ju liksom samma sak med religioner. Det är också en sån grej som finns instucket långt ner i den här hierarkin. Men man får ju vara helt hjärndöd om man tror att de här gamla kompanierna då, på den tiden, jag menar, då bytte ju religion bara så där. Nu är ni det här istället. Det var inte, alltså, nej. Och, eller också gör man som i Mellanöstern, då riggar man om en religion helt enkelt. Man riggar om sunnisekteristisk extremism och gör den till något helt annat. Efter arabiska upproren här och i början på 1900-talet, 1916-17. Och det finns ingenting att prata om. Så är det bara. Och det går ju att läsa innantill. Det behöver man inte ens. Det är som inget hit eller dit, eller? Det är ett rent sakförhållande. Och det tråkiga för Hunter Biden, eller rättare sagt, Hunter Biden kan jag mycket väl ha känt att det var nog lika bra att göras på det här sättet istället. Som det blev nu. Han ville ju nämligen inte ha tillbaka sin dator ens. Och det som är lite anmärkningsvärt är att det dyker upp ett antal såna här kollegor och så vidare. Och ja, deras datorer tycks ju stämma åtminstone mejlmässigt. Och dessutom ska man väl säga så här, att om de här mejlservrarna finns kvar och inte raderade, så kan vi ju vara helt säkra på att NSA efter Keith Alexander, han var chef, det är Ingvar Åkessons kompis, att efter Keith Alexander, då händer någonting. Helt säkert. Och sen kom Snowden. Så är det. Och de här mailservrarna på det här gänget, de har varit tappade tidigare, om man säger som så. Det är helt säkert. Helt säkert. Det handlar om att göra det lagligt. Det har sagt tidigare. Det duger inte att komma med information om mailservrarna helt enkelt. Man måste ha ett upplägg till varför man har det här. Och sen kan man ju tycka att det här ser jävligt konstigt ut, det här upplägget. Och han vill ju inte ens ha tillbaka dem liksom. Ja, det är som det är liksom. Och men det är inte mycket att be för. Det. Sen så kan man ju lägga till då här i det sammanhanget. Så börjar det ju då, om man tittar på USA. Här i Sverige är det väldigt stilla då nästan. Det är otroligt dramatiska saker. Men det blir liksom inga effekter. Det är frysning nu. Det är rådjuret på vägen på kvällen. Så man får lyktorna i ansiktet liksom. Den står fryst liksom. Så har vi lite i Sverige nu. Och vi kan ju säga så här, att det här
gänget i USA som så att säga representerar den djupa staten och så att säga den verkställande grenen av den djupa staten globalt då, för, eller den här unipolära hegemonin då, så. Den är ju helt rutten som alla förstår det. Alltså Hillary Clinton och Joe Biden och de här, det är ju liksom, det är vad vi har sett. Men det här andra gänget då, Pelosi och Chuck Schumer och de här, de är ju på väg upp i ljuset av verkligheten såklart. Och sen blir ju naturligtvis spridningseffekterna på det här helt enorma. Inte minst då rent operativt alltså. Den verkställande handen tappar all kraft nu. Det är mycket dränering när det gäller kraften i det där. Det är liksom inte läge att snacka om kraftsamling i någon som helst sammanhang. Det är det helt enkelt inte. Och det här Devon Archer då, en kollega där, han har verifikaten på det här då, är ju hans dator. Och ja, autenticiteten i det här, det är rätt så tragiskt att konstatera faktiskt. Men Hunter Biden, han gör alltså en bra bild av hur jävla illa det här ser ut moraliskt i grund och botten. Och man kan väl någonstans också säga så här, att det här måste ju rimligtvis säkerhetstjänsterna eller underrättelsetjänsterna i väst ha varit medvetna om på något vis, men man har ändå inte vågat göra någonting eller kunnat kanske göra någonting åt det. Man måste ju ha insett att förr eller senare kommer ju de som motverkar den djupa staten använda precis samma metod själva. Såklart. Han är ju liksom som en riktig, jag vet inte vad alltså. Och ja, det är alltså någonstans i brytpunkten här i det här, och man kan ju säga att redan när han fick sparken då från ur militära, så kan man ju säga så här, då borde ju någon ha kunnat anat någonting och så vidare. Så hur mycket av det här och hur långt det är riggat i den delen, det är faktiskt lite svårt att bedöma. Men att det är det, det kan vi vara helt säkert. Det finns riggning inblandad i det. Helt bombis. Annars hade vi inte stått där vi står idag. Det är helt säkert. Och det blir naturligtvis inte mindre pinsamt om Mexiko, som är då en riktig jävla globalistkoloni, alltså, eller en investorkoloni då, med ABB och det är med Ericsson och det är med Atlas Copco och så vidare och så vidare och så vidare, och hela den historien bak med narkotikatransiten och så vidare, som vi har gått igenom många gånger. Och titta gärna på gamla föreläsningar. På tal om gamla föreläsningar, så kommer en ny föreläsning här under nästa månad i mitten där, lite drygt runt 17 där någonstans. Och naturligtvis, ni är hjärtligt välkomna till den, och så har ni, så att säga, kan ni få det tveksamma nöjet att umgås med många av oss på, så att säga, lite mera IRL då. Det kan ju vara trevligt, och ja, det kallas för ett kulturevenemang. Det handlar om svensk kultur, det är vad det är, hela allt det här. Och ja, hjärtligt välkomna till den delen. Hur som helst, Mexikos förra försvarsminister har i alla fall åkt fast för narkotikahantering. Och det är naturligtvis på den nivån där det sig bör då, som minister för försvaret. Han har ju bland annat då varit pigg på att använda försvarets enheter, eller reguljära enheter, för att bekämpa narkotika. Och det tror fan det. Det är naturligtvis det första han gör. Självklart, det är så det fungerar. Och han är naturligtvis en sån kille, försvarsministern, som har lite med underrättelsetjänsten att göra. Ja, det är helt säkert att de, både de militära och civila, har han rätt bra koll på. Vilket innebär i sin tur att han är inte obekant med de parter, eller den part som står för telekominfrastrukturen. Det är helt säkert, garanterat så. Och ja, att teleoperatören då, eller telekominfrastrukturoperatören, inte skulle vara medveten om vad som försiggår i den egna hårdvaran och så vidare. Nej, så är det inte.
Det har man koll på och ja, det ser väl lite sådär halvrassligt ut skulle man kunna säga ur ett så att säga ansvarsfördelningsperspektiv. Och det är naturligtvis anklagelsen relaterad till korruption, narkotikahandel inklusive storskalig distribution av kokain, heroin och metamfetamin och konspiration samt konspiration för att tvätta narkotikapengar och så vidare, fortsätter genom de olagliga banktransaktioner enligt det just släppta åtalet. Och då kan man ju säga så här, koppla tillbaka till Hunter Biden, titta här nu alltså. Det tycks vara samma tema på den göken och på Hunter Biden lite grann, va? Ja, och de gemensamma nämnarna och den röda tråden är här. Ja, den är vad den är. De betalar ingenting utan en betalningsinfrastruktur. Det går inte att skicka åsnen med cash. Som i filmerna från 80-talet. Det här är för stort. Du måste ha banker till att tvätta pengar i de här sammanhangen. Annars går det inte att få upp den här storskaligheten. Det är helt säkert. Och när det gäller Mexikofrågan så är det som vi har gått igenom den rätt så många gånger då. Och vi kan väl säga att det här med El Chapo och hela den hanteringen har så att säga varit under upplösning, eller vad vi ska kalla det för, under den tid som Donald Trump har varit president. Det här är ju förberett sedan lång tid innan. Och det ser man bland annat i det faktum att Joakim Guzman där, han lämnades ut till USA från Mexiko. Först dagen efter att Donald Trump hade svurits in. Vilket säger någonting om vad Joakim Guzman egentligen har hållit på med nu senare. Eller han har hållit på med tidigare, men hur som helst så i alla fall meningen då att han ska hållas vid liv eller fortsätta kunna prata. Så. Och det innebär naturligtvis att det här har varit planerat under lång tid av så att säga, de intressen som syftar till att motverka den djupa statens verksamhet i det här. Men det är ju någonting som man måste göra på väldigt, eller ur väldigt breda perspektiv. Annars går det inte, då slingrar de sig bara undan och sen får man dem i nacken från andra håll istället. Och det duger inte alltså, utan har man inte tagit med tillräckligt många perspektiv sekventiellt och parallellt då sitter man där. Den strategiska planeringen bygger alltså på att bygga tillräckligt stort nät för att fånga den andra i princip, för att kunna begränsa den andra partens handlingsfrihet att kraftsamla i tid och rum då. För att uttrycka lite enkelt så här. Och naturligtvis, det är här hemma i Sverige pratar vi gärna om vädret då. Det är ofarligt i och för sig och därför gäller det att göra till något farligt som vi bryr oss om. För det är ändå inte farligare än så. Och nu avslöjar smältande glaciärer unika fynd alltså. Och det har ju varit bosättningar här under de här glaciärerna. Och de borrar väl inte hål i isen och kröp ner, det var det väl inte så det var och sådär. Och då säger väl det någonting om klimatförändringarna över tid kanske. Möjligen skulle man kunna tänka sig att några till tänkte till i den delen nu, för det är läge för det helt enkelt. De här andra frågorna är mycket mera påtagliga och de kommer så att säga spela en mycket mycket större roll framgent. Och som sagt, all sån här forskning, den är målsökande. Den finns ett direktiv till i princip vad de ska komma fram till. Och ja, det är som vilken Estonia-utredning som helst, höll jag på att säga. Och en annan detalj till exempel är att man stoppar 600 kilo kokain på väg till Sverige. Det innebär att man har någon form av klart underrättelseförsteg då, jämfört med de som har hållit på med det här tidigare, helt plötsligt. Och att det just sker i Holland då. Det är väl kanske lite beskrivande skulle man kunna säga i de här sammanhangen. Det känns som att någon pekar i en riktning som vi ska vara uppmärksamma i. Eller vi, allmänheten, ska vara uppmärksamma i. Och jag kan tro så här att
600 kilo kokain till Sverige är ju en substantiell mängd, får vi man säga då så här. Och ja, det är ju ingenting som folk i allmänhet springer omkring med. Och att man inte har lyckats ta en enda misstänkt här i Sverige. Ja, så kan det ju bli förstås. Det var lite otur kanske. Och vi får väl gissa på att det här kommer att accelerera naturligtvis. Och utan de här så att säga, svarta pengarna så går det inte att finansiera terrorism till exempel. Och det går inte att hyra in miliser eller legoknäckta då. Och det kommer bli en klart avbräck i den operativa förmågan för den djupa staten. Och så kommer det att bli. Helt säkert. Och vi konstaterar också det här att samma gubbar i USA, det är Devin Nunes, det är Lindsey Graham, det är Trey Gowdy och så vidare och så vidare och så vidare, som håller på att tjata om det här i åratal. Och de fortsätter att tjata om exakt samma sak. Och det visar sig att pusslet blir allt mer öppet att se bilden på alltså. Bitarna faller på plats helt enkelt. Det är ganska så tråkigt om vi tittar bakåt då och konstaterar att det svenska historiska arvet är ju inte precis det som har redovisats i det historiska bokslutet. Så där jättebra kanske, eller inte alls bra. Eller till och med riktigt jävla dåligt, eller rent ut sagt vilseledande. Det här är naturligtvis någonting som omvärlden kommer att ta fasta på i det här läget. Det är ju lite roligt att se kommentatorsfälten i olika trådar och på YouTube-kanalen. Det här att folk tycker liksom att vad fan? Finns det ingenting vi inte haft fingrarna eller det jävla landet haft fingrarna i? Det är väl så. Och en lite komisk tal, det där, alltså svenskhet, det är ju någonting som till exempel tyskar eller domersveden och såna här grejer. Och ja, svenskhet är ju mer eller mindre att förknippa med dumhet i det här läget eftersom vi befinner oss där vi gör. Så självkritiska måste vi ju faktiskt vara. Och då blir det lite kul då om man tänker så här, bevara Sverige svenskt. Ja, men är det inte sött liksom? Vem kan möjligen vara intresserad av att bevara befolkningen dum liksom? Vem kan det möjligen vara som tycker det är en bra grej? Ja, jag kan tänka mig någon i alla fall. Det är möjligt att jag är ensam om det. Men ja, det är insikten av historia är nog den sämsta av sidor hos svensken. Det kan man väl nästan hålla med om. Och det här blir ju så att säga, det ska ju bli en boll då, så knyter det tillbaka hela tiden. Och nu kan man ju vända på det och säga så då med titta, om vi tittar bak då kanske ett halvår eller ett år, så kan vi se så här då att Donald Trump, han blev alltså ställd inför motsvarande riksrätt då för någonting som Joe Biden gjorde i verkligheten. Och underrättelsetjänsterna gjorde en liten skit för att göra någonting åt det. De bara, ja, det är så, det är så, det är så. Men vad fint liksom. Ja, och så blir han dessutom utredd då, Donald Trump, i 3 år. För någonting som Hillary Clinton gjorde. Jaha. Nej, men det var väl lite konstigt så att säga. Det är ju inte så där helt seriöst alltså. Och då kommer vi tillbaka till den här frågan. Vad ska man med de här underrättelsetjänsterna till? Med facit i hand, vad har de gjort? Och vad har det lett fram till för någonting? Är det någonting som har varit till godo för, eller av godo för den amerikanska verkligheten? Och det här är ju, man kan ju säga så här att USA i så motto är ju ett så att säga, makroformat av Sverige. Samtidigt som de här avarterna hela tiden börjar någonstans. Och liksom så här, det har körts provballonger och det har
att vi alltid ligger i framkant på de här färgrevolutions eller AFA eller vad det nu är för någonting. Det är liksom ingen slump så. Givetvis inte, och det, är liksom, det går ju bak ända till Gunnar Alva Myrdal och tidigare än så också, alltså, och sen så språkvård och skolväsende och så vidare. Det här har ju hållit på, så ja, det har ingenting med tillfälligheter att göra, eller rättare sagt, det har med tillfälligheter att göra, men det är bara det förberett. Det är liksom skillnaden, tur är ju som bekant när omständigheter kommer till förberedelse. Så ja, det är väl inte egentligen jättemärkvärdigt så tillvida att det blir som det blir nu, och det är väl svårt att värja sig från känslan av att allt fler börjar se att de här underrättelsetjänsterna har ju faktiskt ingen positiv effekt för landet. De har absolut en positiv effekt för de enskilda intressen som finns insyltade i underrättelsetjänstkollektivet, absolut alltså. Så är det ju, för det är det handlar om. Men inte för allmänna, det är det inte så. Och då kan man väl säga så här, att då verkar det nästan som att anledningen till att man nu befinner sig i den situation man gör från underrättelsetjänstkollektivets sida i, det måste väl ändå rimligen vara att någon har tänkt att de ska hamna där alltså. Annars skulle de ju vara, om de var ensamma spelare själva. Ja, men då verkar det sopigt att ha satt sig i den här situationen. Det är inte riktigt samma sak som med mekaniken i, så att säga, det valutafinansiella systemet med den här skuldmättnaden, så att säga. Den inträder ju rent på matematiska grunder, va? Och i någon mån kanske man kan säga att det gäller ju även underrättelsetjänsten, att jorden är rund, liksom, så ändlig, så vad fan, liksom. Förr eller senare blir tillräckligt mycket tillräckligt känt av tillräckligt många. Så. Men ändå så kan man vara helt förvissad om att alla inte är värdelösa, så det finns alltså goda människor också. Människor som är beredda att göra någonting, inte främst för sin egen nytta skull. Så är det också. Och i det så kan man väl säga så här, då måste det ju vara så i så fall att underrättelsetjänsterna har väl svalt en rätt så grov krok i det här någonstans. Och sen var någonstans, till exempel det här, eller exemplet med Joe Bidens son där då, var någonstans den här har, och varför underlåtenheten att agera gällande Hunter Biden har funnits där. Det är ju sådana frågor som människor nu måste börja tänka på här. Hur kan det egentligen vara så här? Hur kommer det sig? Vad är det som egentligen ligger till grund för vad här? Och naturligtvis, när det gäller Sverige och medierna här, så ja, man försöker ju med Ryssland helt enkelt. Det är ju det. Men vi har sagt det förr och vi säger det igen. Sverige har sina egna problem. Det är hål i skrovet på skutan Svea, eller rättare sagt, det är även hål i skrovet på skutan Estonia. Och ett antal, eller ett växande antal hål skulle man kunna säga också just nu. Och fantastiskt egentligen hur de missar alla hål från början och sen tar det sig bara, helt enkelt. Det blir bara fler och fler hål. Vem vet hur många hål det här slutar med, det kan man inte säga. Och hur som helst, verkligheten kommer att komma fram där ur. Minst där ur i alla fall, och förmodligen ur en massa andra ställen, eller från en massa andra ställen. Det gäller då företrädesvis amerikanska arkiv, när det gäller CIAs arkiv och så vidare, med underrättelsetjänstverksamheten som har bedrivits. För det kommer vi tillbaka in på underrättelsetjänsten igen, men det gäller ju även för rysk verksamhet naturligtvis, som ryska arkiven i Sankt Petersburg till exempel. Där kommer det komma fram en massa saker om till exempel Raoul Wallenberg och så vidare. Och det finns en hel skock med sån. Alltså, så att säga, de uppgifterna har ju, så att säga, de ländernas underrättelsetjänster, och även i de länderna har det alltså funnits människor som, så att säga, har hökat på de här uppgifterna och naturligtvis säkerställt att det finns kopierat, så att säga, ifall det där skulle börja brinna och så vidare då. Så är det ju bara. Och det här innebär ju att det rullar liksom åt samma håll dit det lutar, på en väldigt bred front just nu. Och nu kan man väl säga så här, nu håller det på att bli en riktigt stor boll av det här som rullar alltihopa. Det är bara så det är. Det här vävs samman nu, och det är
ganska så speciellt det här med Kina, får man ju säga, att man lyckas med konststycket att få det att framstå som att det är, eller lyckas fortfarande med att få det att framstå som att Kina är så att säga en homogen entitet. Och det ser man ju då på hur det här är ju en förtryckarregim då, säger man ju då från svenskt håll och ja, från massa andra västerländska håll också, så det är inte det, det gör man väldigt enigt. Och det här i sin tur då, att det här är en homogen entitet, det är ju lite märkligt då, för det har ju alla sett då, att det går att flyga ut och in i Kina hur som helst då, eller som någon, för att sammanfatta det kan man ju sammanfatta det som kineserna eller Peking själv uttryckte saken, att ett fåtal svenskar, den senaste tidens tråkigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Och då är det ju så liksom att om man nu klarar av att lägga sig i Kinas inre angelägenheter, då har man ju så att säga någon form av inrikespolitiskt eller inrikesrealpolitiskt inflytande som man kan utöva. Och det i sin tur gör ju gällande att i så fall så är ju inte Kina någon särskilt homogen entitet på det sättet. Det är den ju inte. Utan det är ju faktiskt så att det är ju precis som överallt annars. Det finns en djupa stat, det tror väl fan det, att om vi nu ska kalla dem för de här triaderna eller vita draken eller djupa staten, eller vad vi ska kalla dem för, de reminiscenserna här i Kina. De har ju funnits där rätt länge alltså. Det tvättar man inte ur på brårasket. Och jag menar, fanns de där och sen vart det som det vart med kommunismen, och det här är ju en riktigt larvig soppa också som egentligen ingen borde tro på en enda minut. Sådär, men det kommer med tiden helt säkert. Då, om man nu har haft de här ekonomiska resurserna under så lång tid, alltså då får man ju vara rätt så naiv om man tror att de här inte har lyckats med att vidmakthålla sitt inflytande genom att muta och korrumpera. Det ligger ju i sakens egen natur. Såklart. Det är ju som man säger så här, det som var Sovjetunionen då, ryska revolutionen och de här grejerna. Där kanske det inte var lika många etablerade, så att säga, när den diktaturen etablerades. Som det var i Kina alltså. Det är ju liksom, alltså det är, där kan man säga att det finns ett homogent fundament för den djupa staten i Kina alltså. Det är helt säkert alltså. Och speciellt här om man då med Hongkong och Shanghai och de här grejerna. Det har ju inte gjort någonting bättre. Utan där har man ju så att säga suttit på de naven eller de strategiska förträngningarna. Och se till att utvecklingen har förts i en given riktning hela tiden. Och som sagt, vi har tagit det här exemplet med den forne kinesiska ambassadören i Sverige och hans kopplingar till Xi Jinping. Alltså det finns inte en plan att någon hade kommit åt de här, den här vita draken eller triaderna eller djupa staten då, utan att ha en väldigt god insyn i vad man har emot sig för någonting. Det går ju liksom inte att angripa någonting som man inte förstår sig på vad det är för något. Det går in i förutsättning. Det är samma sak med Donald Trump. Det är ju inte ens nära att han skulle kunna göra det han har gjort. Eller kunna ha gjort det han har gjort. Utan att ha haft en insikt om vad det hela handlar om. Och sen ska man ju säga så här. Han är nog mera en del av så att bibringa kunskap i vad det här är för någonting på de delar där så att säga andra inte kan se det. Steve Bannon har ju inte upplevt samma sak som Donald Trump till exempel. Men man kan vara ganska så säker på att i strategisk analys så klarar Steve Bannon av att använda de uppgifter och den information som Donald Trump kan förmedla till honom på ett sätt som är väldigt gynnsam för båda parterna och deras gemensamma syfte. Så. Och det krävs alltså att man har sett någonting av det här. Upplevt någon, ju mer desto bättre givetvis.
här i Sverige har vi ju inte liksom samma grej på det sättet, eftersom jag ska säga, vi kan ju snacka om den här vita draken eller triaderna eller svarta draken i Japan eller ja, och så vidare. Ligefarben i Tyskland eller underrättelsetjänstkollektivet i USA och krigsmaterielindustrin och bankerna och det här. Alltså, men om man mäter över tid liksom. Stockholmsbyråkratin är liksom ingen nybörjargrej i det här alltså. Den är före helt enkelt. Det kom någonstans ifrån. Någonstans kom alla de här grejerna ifrån. Helt säkert var det så alltså. Det är inte så mycket att diskutera om. Och ja, vi får väl säga så här att det blir ju lite pingpong här när USA klagar på att Kina begår brott mot immaterialrätten genom att stjäla företagshemligheter och bla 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 bla. Men nu är det ju inte så alltså. Det är ju de här telekominfrastrukturkontrolldårarna som står för avlyssningen. Jag säger så här att immaterialrätt är ju en svensk paradgren såklart i det här. Av en anledning. Att man har använt telekominfrastrukturen för att avlyssna saker, det tog det vara helt obestridligt. Att det finns enskilda intressen inblandade i de här avlyssningshistorierna, det är också helt obestridligt. Jättesäkert. Att de här enskilda intressena skulle ge fan i att tafsa på andras intellektuella egendom, bortsett från att det här är ju liksom kalanka hela skiten, men ändå principiellt för resonemangets skull alltså. Att de här intressena som normalt sett är då så vinstmaximerande som man inte ens tycker man ska behöva vara som människa, ja, att de då skulle låta bli att avlyssna för att stjäla intellektuell egendom, nej, kanske inte. Nej, det tror vi inte riktigt på helt enkelt. Och så att säga, har man då ett telekominfrastrukturföretag och man bedriver forskning med sånt och man dessutom kontrollerar läkemedelsföretag, då börjar det bli lite sådär faktiskt, får man säga. Men de skulle aldrig tänka sig att bedriva företagsspionage. Nej. Men kanske ändå så skulle de kunna det faktiskt. Och ja, det är på bred front som sagt. Vi kan ju konstatera att det handlar om reflexiv kontroll hela tiden. Har man opinionen med sig, så har man den med sig. Och ja, har man den inte med sig, då har man den inte med sig. Och det i sin tur är vad som avgör om man kan få någonting gjort eller inte. Vi tror väl någonstans att det kommer att visa sig nu ganska så hårt för svenskt vidkommande vad som händer när man får opinionen emot sig snabbt. För vi har en rätt så bra grej i det här landet, och det är faktiskt, det finns rätt mycket envetna jävlar alltså. Det är lika jävla dåligt när vi ska få någonting utvecklat, så absolut, det är det ju. Men det finns en klar poäng ändå, därför att när vi ska få någonting gjort, då gäller det att få folk på spår och få, man kan få folk att brinna på ett sätt, på ett djupare sätt samtidigt. De kan bli envetna något så in i helvete. Alla som tittar på det här känner igen sig i situationen. Jag får aldrig någon stil på min familj. Alltså, de är helt, jag har en hjärndöd alltså, familjen på jorden, helt säkert. Alltså. Just jag, alltså, fan det är synd om mig, men ja, bortsett från det. Alltså. De är så jävla envisa, de kommer aldrig att ge sig. De dör hellre än att känna att de har fel, helt säkert. Ja, men så riktigt så är det ju inte i överallt annars. Den här envetenheten. Det gäller bara att väcka den alltså. Få dem att vilja. Och när de väl börjar vilja, då jävla kan man få det att hända grejer. Då finns det driv. Och det drivet är faktiskt någonting som kan vara jävligt hedervärt. Om det är rätt riktat. Och en enorm kraft.
Att det här har utnyttjats och alltså säga, i vilseledande syfte och så vidare, det är en sak alltså. Men det kan gå att göra gott med det också. Det är en oerhörd kraft i det där. Fast just nu så står vi ju lite så här lite, ja, lite tokigt UFA då, eller utgångsläge för anfall skulle man kunna säga. Vi är lite snett på i befolkningen som helhet alltså. Och det är lite roligt att se naturligtvis när Donald Trump kallar Macron för premiärminister. Det här är inte killen som inte förstår sig på reflexiv kontroll. Han vet vad han gör. Helt säkert. Vi minns bilden med Jacob Wallenberg när han får främlingslegionen av Macron. Det faktiskt sitter kvar hos många. Det där är jävligt illa, börjar folk förstå, helt enkelt. Och vi får ju naturligtvis några andra grejer som signaler i våra medier. Naturligtvis tar man knarktillslag på ungdomshem, då har man satt i system att sälja droger på ungdomshemmen. Så är vi tillbaka igen med det här med Hunter Biden och narkotika, och det är ungdomar och det är övergrepp och så vidare hela tiden. Det är samma sak, och det här kommer ju visa sig med tiden att Sverige har ju inte kanske varit något sånt här jättestort föredöme i alla sammanhang. Och en detalj i det här så att säga är ju historien då, man tar då hur man ska säga uppfostrat befolkningen och den här sociala ingenjörskonsten som har utarbetats till en konstform alltså i det här landet. Och man kan säga så här att ett typiskt sånt exempel kommer alltså i veckan då, att SVT går ut med att elchocksexperiment, 9 av 10 ökar styrkan i elstötarna när en auktoritet ber dem. En sån rubrik kommer inte utan en opinionsbildande avsikt. Helt säkert. Lägg ihop det med det här med att man säljer knark på ungdomshem. Och sen lägger man ihop det i sin tur med en nyhet som gick ut på Riks också angående att det hade hittats massgravar på Frösön, tror jag var, i Östersund där, och den här jättesjukhusanläggningen som fanns förr. Och en jättestor anläggning verkligen. Och massgravar, det är ju någonting som är lite speciellt på så vis alltså. Och det här rör det då från tiden vid spanska sjukan då, som i sin tur då, trots att det inte fanns något vaccin, så var det största befolkningsmässiga vaccinationsprogrammet i amerikansk historia. 40 miljoner amerikaner skulle vaccineras, på tal om vaccin och corona och så vidare, och vad det här egentligen har varit för någonting. Och problemet var ju liksom att man kunde inte se vilka det var som hade blivit begravna i de här massgravarna. Det är ju lite märkligt kan man tycka, men det här var en rätt kul grej, eller kul, var en jävla tragisk grej, som man hade gjort från svensk sida och räknat ut att de här människorna då som var oliktänkande eller ja, på övrigt sätt inte passade in i mönstret då, eller ja, Gunnar och Alva Myrdals idé om bara hur det här skulle gå till då, kan man väl lite, dra det lite förenklat till i alla fall, de hamnade ju på sådana här institutioner då. Och det var lite sådär speciellt. För på den tiden så var ju då så att säga folkbokföringen, den var, låg inte hos skattemyndigheten på den tiden, den låg i kyrkan helt enkelt. Och det därför hade alla sådana här institutioner en egen församling naturligtvis. Och där hade man ju en registrator då naturligtvis. Och sen var det ju så att säga fritt fram. Det märkte ju ingen vem som kom och gick på den där institutionen. Helt säkert. Och det gick alltså så långt att man lyckades med konststycket att ha massgravar utan att så att säga det här väckte något större anslag. Förrän nu alltså. Men nu kom det. Och det kan man väl säga så här, i samband med att man i precis samtidigt eller ungefär samtidigt säger att 9 av 10 ökar styrkan i elstötarna när en auktoritet ber den. Nu måste man ändå säga så här att det
Om det inte var en auktoritet, då skulle det ju förmodligen inte bli så. Det är själva auktoritetstron där som är på hur kommer den sig och hur har den infunnits av vilken anledning. Ja, den är ditprogrammerad, det är helt säkert. Det är bara så. Och ingenting annat. Och ja, man kan väl säga också, kan ju vända på det och säga så här att det finns ju en och annan tjänsteman inom Stockholmsbyråkratin som möjligen har börjat ana att det här kommer att bli helt annorlunda framgent. Och ska man ha någonting att skylla på så får man väl skylla på chefen helt enkelt. Jag lyder bara order. Men det här kommer naturligtvis inte vara någon, alltså det kan vara en förklaring, men det är ingen ursäkt, alltså att man inte kan tänka eller försöker tänka. Det duger bara inte att säga när jag var dum. Då får man plocka ner det här i delar helt enkelt. Så vederbörande förstår att det där var, ja, därför var det här ett riktigt jävla dåligt beteende. Punkt. Slut. Helt enkelt. Kina är med på massa saker och man vet att spela reflexiv kontroll som strategisk metod för opinionsbildningen, och när då Hunter Bidens dator dyker upp och när Huawei åker ur Sverige, då förstör Kina svenska missionärers gravstenar. Och ja, som sagt, det var de som seglade som skeppspräster och som kan då med gott fog antas vara det fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det är så att säga samma företags intresse fortfarande. Och att det skulle komma samtidigt utan någon som helst anledning, nej, så är det inte, absolut inte. Det är så att säga lite komiskt här, det var lite roligt också faktiskt, för den här sajten som publicerar den här heter bitterwinter.org. det var jätteroligt, en sån bitter vinter. Det kan man ju, kan det bli så? Ja, för många blir det nog en bitter vinter i alla fall, det tror jag. Ja, och för att få någon stil på det här hemma då, vad tänker de göra då? Tegnell, han tänker visst avgå, syntes här på förmiddagen. Och Eder undertecknad har väl inte riktigt den uppfattningen att Tengil är Sven Duva-typen. Han verkar vara lite för så att säga egennyttorienterad för den saken, så när det börjar blåsa snålt så känns det inte helt omöjligt att han så att säga tänker på sitt helt enkelt, sköter sig själv och skiter som med andra. Helt enkelt. Och men här i Sverige så börjar man då prata om lokala nedstängningar och så vidare, och det kan man ju tycka verkar lite konstigt nu när det verkar gå till sig på andra håll. Men man har nog inte riktigt så många andra val när det gäller repressiva metoder. Alltså man måste få till någon form av förstärkt lagstiftning för att kunna låsa ner befolkningen under tillräckligt lång tid så att man har handlingsfrihet till att komma på någonting värt namnet för att bevara den här maktstrukturen som verkar mot befolkningen och för sin egen nytta. Det är ju liksom lite sammantaget vad det är för någonting. Och det var ju naturligtvis lite halvt om halvt pinsamt det här med datorn och Joe Bidens son, och vi kommer tillbaka in i det hela tiden av, för det är ju lite så här, det är ju samma tema. Han är en galjonsfigur för det, de här grejerna det rör sig om. Det är samma som Mexikos för detta försvarsminister, och det här, det är ju liksom samma hela tiden, va? Och varför då vi tjatar om det här, att någonstans under den här resans gång så har alltså underrättelsetjänsterna svalt en krokjävel som är grov som jag vet inte vad, och i princip fullt obetad. Men för att så att säga föra smärta till skada i den delen då, så har ju då, ja, Hunter Bidens advokater faktiskt begärt tillbaka den här datorn nu för att få sätta sig in i materialet.
Men det är ju så att säga överspelat nu. Det spelar liksom ingen roll vad de gör i den saken. Nu finns det underrättelsetjänster som säger att det här gäller. Ja, och det är den forensiska grunden för det, den är redan fastställd. Så nu kommer inte att komma med, det kommer inte räcka med juridiska slingrigheter i det här. Och det de är ute efter är, det är naturligtvis det som vi tog upp här i början nu på klippet, att det här, den här informationen är gammal. Och det de försöker med, alltså man har vetat om det här med Hunter Biden länge. Ja, och som jag sagt många gånger, handlar man har vetat om massor med saker ända bak då till när Keith Alexander lämnade NSA, så har man ju vetat i princip allting hela tiden, precis som det här med servrarna, och man har haft de här grejerna. Men det handlar om att göra det, så att säga, få rättslig grund till det här för att kunna föra rättslig talan i sak. Det är vad det här handlar om. Och det är de här advokaterna begär tillbaka datorn för nu. Det är att försöka hitta en hålighet i det här. Det är alltså William Binney då, som var teknisk chef på NSA en gång i tiden då, och som har då förklarat en massa saker kring det här, att, ja, att det är som vi säger här nu till exempel. Och han sa ju från början så här, vi har all information redan från början, nu handlar det bara om att skapa en rättslig grund för att kunna använda informationen. Det är ju så. Och det här, när man då begär ut de här datorerna, då är det så att säga den rättsliga grunden som de här juristerna är ute efter. De fattar liksom att det här, att Hunter Biden inte begärde tillbaka datorn, vad beror det på liksom? Och de kommer ju naturligtvis leta efter det här i den ändan att han är utsatt för utpressning av underrättelsetjänsterna nu då, alltså som har så att säga regisserats om en del. Men det är ju ingenting som, så att säga, det är ju den delen som håller på aktivt med det här som gör det. Sen finns det ju oändligt mycket underrättelsetjänstpersonal som fortfarande bedriver verksamhet som är helt åt helvete. Så är det också. De här har inga större framtidsutsikterna eller utsikter, underrättelsetjänsterna, och ingenstans kommer det göra sig mer påmint än i Sverige. Och vi ska väl se, till och med det här med energifrågan kommer med tiden att lösa sig. Det här med att ha alla de här serverhallarna stående, det är så att säga ett problem som håller på att gå ur tiden. Även om inte alla vill erkänna att det är så, så är det så i alla fall. Det kan vi vara helt säkra på. Och som sagt, anledningen är ju uppenbar, att FBI satt på datorn och gjorde ingenting. Det i sin tur kommer ju naturligtvis att få, ja, det går ju liksom inte att förklara, vad är det för någonting liksom? Är det vad de ska ägna sig åt och göra ingenting, när de får se att landet är liksom i riskzonen att bli utsatt för utpressning, då väljer de att inte agera. Är det tillrådligt det verkligen? Nej. Och vi skulle väl, om vi vill säga lite snälla, säga så här att Sverige har en ganska unik situation på jorden med telekominfrastruktur. Men om det här nu helt plötsligt blir så här då när Sverige säger att nej, men Huawei får inte vara här. Om det nu blir så säger ju Kina då naturligtvis att ja, men vi har svenska företag här också, och ja, som sagt, vi kan ju säga att ni kan väl kanske inte ha så bra här längre då, eller något sånt där. Eller kanske till och med säger så här, nej, men då så flyttar ni direkt här allihopa och ni ska vara ute imorgon. Så. Och ja, då är det ju som det, och det kommer ju inte någon så här kunna göra någonting åt. Vadå? Men då får de väl stämma vid internationell domstol, men det är ju ingenting som de bryr sig om ändå. Så vadå liksom? Det kommer inte, det leder ingenstans helt enkelt. Och det innebär ju någonstans, så måste ju Ryssland agera på det. Och så måste USA agera på det. Och då dessutom så är det så att det amerikanska utrikesdepartementet sitter på full kontroll över Ericsson. Och har garanterat inte spela ut alla korten, det kan vi ju säga. Det är alldeles säkert. Helt så. Och ja, då är det väl
tråkig historia det här att svenska medier gör som de gör, helt enkelt. Vi har vår ekonomi här, naturligtvis. Och vi har sagt det massa år att den dagen man får köttberget på fötter kommer det hända grejer. Och när det finns en brytpunkt, alltså när den svenska 40-talistgenerationen får nog av det här. De må ha medverkat hur mycket de vill i det här och för att tjäna på det själva, till utslutande delar naturligtvis. Men när det väl kommer till kritan och de fattar att de är blåsta och inget av det de har trott sig komma att få, kommer de inte få det, inser de. Och då är det så att säga över. Helt. Då kommer det bli en jävla förändring på en gång. Helt bombis. Och ja, de konstaterar då i Dagens Industri, som vi kan säga var en bra trumpet för dumheten, att pensionssystemet krävs en attitydförändring. Matematiken är borten på pengarna. Det är ingen fråga alltså. Jag har ingenting med någonting att göra. Räntekostnaden kan vara hur stor som helst. Det gör ingenting. Alla pengar kan gå till räntekostnader. Och ja, sådär alltså. Längre bort är det inte nu alltså. Och som sagt, svenska medier, de håller sig på intern nivå faktiskt. Kuriosa är väl att det börjar bli lite stökigt i Stockholms krogvärld. För oss som har levt i den under stora delar av livet så är det väl inte särskilt oväntat. Den är lika infiltrerad av den här typen av intressen som allting annat, om inte mer. Dessutom, de finns där också. Lustigt nog så vet ju kanske de flesta att det förekommer narkotikahantering till exempel på krogar, och den narkotikan kommer någonstans ifrån. Och det kan ju till och med vara så att det sker storskaligt och så vidare. Och vapen är ju en annan detalj som ofta figurerar i krogmiljöer till exempel. Så, och hör och häpnat så finns där också en viss prostitution. Vem kunde ha anat liksom? Det har jag aldrig sett någonsin något av. Eller. Och ja, det är ju tråkig historia det här. Det är just samma Hunter Biden-tema i den delen också på något vis. Det är väl inte sådär jätteotydligt kanske. Och det här har ju mörkats länge. Alltså så. Och det kryper fram i England då att den här eminente Jimmy Savile har naturligtvis hållit på som fan. Och när det gäller då den här typen av hantering och så har vi då Robert Maxwell och så har vi Ghislaine Maxwell och så har vi Epstein och så vidare. Och ni ser att det kryper ihop hela tiden. Det är liksom, det är små. Och alltså så här, cirklar hela tiden. Det blir rätt helt enkelt. Sådär. Och ja, det är tråkigt att se för oss gamla. Ja, så säger Svenska tyngdlyftsförbundet i styrklyft var jag då, men i alla fall så visar det sig då att även den sporten tycks vara korrumperad. Fan alltså, vem kunde ha gissat på det alltså? Ja, och då ska man säga, jag fick ändå den här Björn Bull utsparkad då, om det var 94 eller var från Svenska tyngdlyftsförbundets, eller om det var styrklyftsförbundet då kanske redan. Ja, whatever i alla fall. Och han var ju ändå en känd sån för skingrartypen. Det märktes ju, eftersom han kom in så kände man ju liksom, men hur svårt var det att ta reda på att det var så, va? Redan i idrottsvärlden var det. Och nu i alla fall då är tyngdlyftningen på G och åka ur OS här. Då har de haft för mycket abrovinker bakom, och det är ju precis samma som alltid. Det är bara så alltså. Finns det något att vinna så är det så. Och det här med idealism, det är ju inte liksom, nej, egen nytta däremot, det är ett bra ideal faktiskt, tycker många. Men ja, filosofisk idealism är nog faktiskt att föredra på sikt, och det kommer alla få erfara nu, ska vi säga så här att som sagt, Steve Bannon är bakom den här rollout
planen då då. Och då kan man säga så här att det erkännandet i sig, det får man väl tillmäta någon form av vidare betydelse. För det är svårt att tro att om man är bakom den här rolloutplan då för Hunter Biden-historien och hans intresse för kinesiska företag, den talar han ju om, eller rättare sagt det kinesiska kommunistiska partiet ska vi säga. Ja. Och grejen är att det här kinesiska kommunistiska partiet, där finns det ju en massa figurer. Bland de figurerna finns de här figurerna som har Panda Electronics ihop med Ericsson till exempel och så vidare. Där sitter ju så att säga infiltrationen i det kommunistiska partiet till någon del. Och förmodligen finns det många, många fler delar där. Eller helt säkert finns det många, många fler delar. Hur som helst så är det ju så att just Kina i det här, det är ju så att säga Steve Bannons skötebarn. Och det i sin tur innebär ju att han har ju knappast glömt bort själva Kina-delen i de här resonemangen när de rullar ut det här nu med Hunter Biden. Det innebär att det här är alltså inmätt parallellt, så har vi det där igen, i förhållande till vad som kommuniceras i Kina-frågor hela tiden. Och då ska man veta så här att inte Steve Bannon har klart för sig att den djupa staten finns i Kina, kan man glömma det alltså. Även om man bara säger då Chinese Communist Party, det är det enda han säger alltså så. Ja, men det är ju alltså, han vet mycket väl att den djupa staten finns där, det är helt säkert. Ja. Han har till och med gjort någon film med ja, som verkade snälla kineser enligt hans förmenande då, sådär. För att visa att han är medveten om att det finns två olika sidor i det här, i Kina alltså. Så. Och risken att, eller chansen, eller möjligheten att utvecklingen ur Hunter Biden-perspektivet opinionsbildningsmässigt inte är strategiskt planerad med utvecklingen i förhållande till Kina-perspektivet, det kan du bara glömma. Och då kommer vi in på telekom igen då naturligtvis, och Sverige. Och det är väl inte sådär skitsvårt att säga då att ja, men då måste Kina reagera, och de reagerar ju nu då, då. Ja, och då säger de ju, det här kommer bli problem för svenskar. Ja. I det här. Svenska företag. Ja, så är det ju. Och det gäller ABB också till exempel. Jaha, och då vet vi ju det. Att då vet vi att kopplingen sitter, hur kopplingarna sitter i det här hela tiden. Parallellt och sekventiellt nu. Vi kan ju se det. Det är ju inte svårare än så. Det går ju jättelätt. Och då finns ju då vidare bort i underrättelsetjänstkollektivet, om vi tar ut en sväng där för att komma tillbaka in igen då, så får vi liksom en större yta på den här bollen. Så kan man ju säga så här, när kinesiska ambassadörer han liksom skriker om nu kommer det gå illa för kanadensare i Hongkong om inte man höjer liksom tonläget i det här. Och det här är ju någonting som sker samtidigt som det sker andra grejer i Kanada till exempel, som har bäring på det. Och Kanada är en del av Five Eyes i det här. Och det är en sak som spelar roll nu. Det är också så att när det gäller Facebook då, som är någonting som berör oss många i alla fall i de här sammanhangen, så är det ju lite anmärkningsvärt då att det här är ju som sagt, det är ju i små kretsar nu, små cirklar, så det är incestuöst alltså, det är patetiskt helt enkelt. Då kan man ju säga så här att den som låg bakom de här korrupta aktiviteterna i Ukraina då, så jag var med och arrangerade det där. Det är alltså samma, för Hunter Biden och Joe Biden alltså, det är alltså samma person som nu sitter och är chef för censuren då, eller vad man kallar det för, på Facebook. Det är alltså samma person. Det är ju som inte, vadå? Det är inte Sjöqvist i Åsa Nissens alltså. Byt inte ens keps liksom.
Anna Macanio heter hon. Och ja, det är ju liksom bortom patetiskt kan vi väl säga. Och som sagt, de här massgravarna är en trist historia, tragisk historia. Ett jävla aber på några sätt faktiskt. Och det har att göra med det här innan, därför att när man har gjort tillräckligt dåliga saker, då blir det någon form av självförnekelse så. Man vill liksom inte konfrontera sig själv med att ha gjort så jävla mycket skit alltså. Och det här med hur vi behandlade människor på, ja, så att säga, början på förra århundradet. Det var som det var helt enkelt. Och faran med det där med att man behandlar människor och människovärden, eller människolivsvärden, alltså ett värde, ett liv alltså, dåligt eller olika, det är ju det att det här blir en tillvänning. Och till slut så blir det inte ett människoliv värt så mycket. Det gäller bara att det uppfyller vissa kriterier, så är det bara. Och sen då blir det lite till också på den vägen. Och särskilt då om det finns egennytta inblandat i de här grejerna. Och ja, det kan vi väl säga är en grej som vi ska ta tag i. Antingen vi vill eller inte. Det här med att sköta sig själv och skita i andra alltså. De flesta svenskar har hört det. Och de flesta svenskar reagerar inte hur jävla illa det är som fundament i samhället. Det är faktiskt en tragisk historia skulle jag vilja påstå. Och ja, mycket dåligt har nog hänt. Och jag är inte ens säker på att man vill veta, men vi är nog tyvärr tvungna att ta tag i den kultur och den historia vi har med oss i bagaget. Och ja, någonstans så tror vi väl att en sån som Wolfgang Hansson förr eller senare kommer till sina sinnens, men ibland så nej, jag vet inte. Svårt det där. Och Trump kan bli en fara för Sveriges säkerhet, skriver Sten Tolgfors och gör sig till tolk för vad man nu ska säga. Det här är en mycket märklig artikel, precis som jag skrivit ingresserna kring det här när vi delat. Det är Sten Tolgfors måste vara den minst eller mest impopulära försvarsminister som Sverige har haft. Och han, ingen i så att säga de moderata leden gillar Sten Tolgfors, inte på väljarnivå i alla fall. Och det är inga gamla militärer gillar Sten Tolgfors, helt säkert. När han får orera kring Donald Trump så får det till konsekvens att då får Donald Trump anhängare, för de tycker mer illa om Sten Tolgfors. Så är det bara. Det räcker att Sten Tolgfors säger det så blir folk tvärt emot. Det har de med sig. När man lägger upp en bild på Sten Tolgfors bredvid Donald Trump till den här artikeln där det framgår att Sten Tolgfors faktiskt är ganska lik Julian Assange. Då får man tänka om det här kanske möjligen har en, så att säga, ytterligare mening faktiskt. Det kan väl vara tråkigt att konstatera att det går inte så bra för krigsmaterielindustrin, men ändå, det är någonting visst med engelska ubåtar. Det har alltid varit. Eller rättare sagt, det har varit det under de senaste årtiondena i alla fall. Och BAEs ubåtsverksamhet känns som någonting som kommer upp i ljuset av verkligheten. Och vi ska väl inte utesluta heller då att det kan vara så att det har varit ubåtar inblandade i det här med Estonia, även om det verkar helt otroligt. Och men ändå alltså. Det kommer mycket ubåtar från ett annat håll och ja, sådär, så att jag vet inte riktigt. Det som är intressant, det är ju hålen i alla fall. Det andra är ju så att säga
Och framförallt principen om att de inte fanns där från början, men numera finns där och dessutom fler än någonsin. Det är ju lite speciellt. Och när de här indelningstramserierna grasserar nu då, så kommer ju naturligtvis här religionsskiten upp, sen religionen upp. Alla får tro på sina tomtar och troll om de vill, men problemet är när det går ut över andra. Och nu har man då från de här rättroende eller ortodoxa judarna sida bestämt att det är bara judar som får bo i vissa områden. Och jag vet inte hur de tänker där egentligen, men det är klart att de måste ändå inse att det kanske inte alla kommer tycka är skitbra då. Några kanske tycker är lite bra, men det är rätt många som kommer tycka, vad fan, vad då? Nej, det där blir fel helt enkelt. Och ja, som sagt, det är som det är och det lär ingen missa vad det lider. Det kommer att gå som det ska. När det gäller Turkiet, konflikten i Nagorno-Karabach, så är det som vanligt då. Det är dels som Marcus förtjänstfullt beskrev i sin lilla film om Prometheus-myten där. Och Aeschylus som skrev den här myten om Prometheus, han var ju ganska fast vid det här, alltså det som är pivoarien då, och allt i detta Kaukasus, alltså var där som Prometheus kedjades fast då, och ja, lidandet utgick ju därifrån då, över mänskligheten kan man säga. Det är väl tänkvärt att den djupa staten i Turkiet, den är vad den är. Den tvättar man inte heller ur på 5 minuter, hur mycket man än försöker. Och vi har väl sett det här rätt länge skulle man kunna säga. Och en intressant sak som kommer fram då i en stämningstalan då vid en amerikansk domstol, där en svensk mäklare, analytiker som har stämt då delar av svenska statsförvaltningen faktiskt också, som det ser ut, om det här nu stämmer då, men principiellt i alla fall då. Så det anförs det i den här stämningstalen i alla fall, att det har varit mordförsök, men det här mordförsöket då som har skett från turkisk sida är ju gjort av den djupa staten då, precis som den djupa staten försökte, eller så att säga, först sköt ner det här ryska bombplanet då, sen försökte göra statskupp mot Erdogan, sköt ner bombplanet, gjorde man ju för att då skuldbelägga Erdogan då och tänka sig att det här skulle få yttre effekter som föll in istället, men det gick inte, då fick det bli statskupp istället och så vidare. Men den djupa staten är på intet sätt om intet gjord i Turkiet, och ja, det är inte sådär jättebra på alla håll i hela världen, det är det ju inte, men i Norge är det bra, det är grymt. Vi tycker att norskor framförallt, de är pigga på att förändra det här, verkar det som. Alltså, norskor verkar extremt pigga på att lite smått trevligt grälsjuka helt enkelt när det gäller att gnöla på det här. Alltså, det här är något som är kategoriskt fel i deras ögon. Och möjligen är det så att de kanske inte har brytt sig så mycket tidigare, och när de börjar bry sig nu så händer det grejer. Det är faktiskt så. Och det är jätteroligt att se. Jättekul. Och det som är så bra också, det är att Norge ligger där det ligger i förhållande till Sverige. Och för första gången skulle man kunna säga så här, att det finns en inte obetydlig chans och möjlighet att det faktiskt går att utnyttja varandra i de här sammanhangen. För att så att säga på bred front bibringa ett ökat medvetet medvetande i allmänheten. Det är faktiskt lite trevligt. Och i Norge så kan man se att det växer ju, som jag sagt, det är en kamp inuti där också. Och ja, man fick komma i ett nytt försvarsbeslut, och som de djupa staten trogna då utbrast att de hade aldrig sett så mycket varmluft i en så liten ballong. Ja, nej, men titta där. Och det är klart att många norrmän börjar förstå att Norsk Hydro är vad det är redan från början och så vidare. Nobelstiftelsen och Nobelpriset och fredpriset och så vidare. Det är samma skit där liksom och så vidare. Och som sagt, vi ska inte heller stänga dörren för att den här
energigubben då, energimiljardären, elmiljardären där och hans fru, att det har bäring på vad som kommer nu med elbrister och annat i det här. Det är någonting som vi talade om för länge sedan redan. Och det är vi nog rätt förvissade om att det sitter ihop. Och så att säga, de här ledningarna går inte till någon liten del från, eller längs E14 ska vi säga. Och ja, det är väl vad det är då. Och som sagt, det var ju tråkig historia det här för Huawei och ZTE då. Att de fick inte vara med på auktionerna helt enkelt. Och därför så fick vi den utvecklingen vi fick. Pots och telestyrelsen höll reda på vad som hände Hunter Biden samtidigt. Det kan man ju kanske misstänka i vart fall. Och en annan liten opinionsbildningsinsats som görs naturligtvis, det är ju den här varianten med New York, CNN-gubben, den New Yorker-profilen där, som är avstängd för onani på Zoom alltså. Man kan ju säga så här, det är ju frågan om det är hans förargelseväckande beteende eller underrättstjänsternas förargelseväckande beteende det här handlar om. Han trodde alltså att kameran var avstängd. Mm. Och man kan ju säga så här att den som inte i det här skedet nu alltså börjat liksom tänka så här, men det här med hållhaksbusiness, det kanske de har gjort en, de har kanske satt det där i system. Det skulle man kunna göra. Det kanske finns en jävla massa sådana där. Så de har varit inne i datorn och satt på kameran och filmat. Och sen hör de bara av sig, då behöver de ju inte liksom hålla på med de här. De kan ju köra det hemifrån på dem istället. Då behöver du inte släppa iväg dem till någon jävla bordell och hålla på någon. Alltså så kan man ju säga så här, Epstein-verksamheten, det blir ju tämligen omodern om man har tillgång till telekominfrastruktur där man kan kolla andras hem redan. Jag menar, hur många vänsterknäck hinner man inte få in då liksom? Kanske, eller? Ja. Vill de ta ändå, det kan man ju säga så här då. Kanske inte, det kanske inte är så där lyckat med den här underrättelsetjänstkollektivmassan just nu. Med avseende på att vad de egentligen faktiskt håller på med. Det kanske fan är direkt olämpligt. Att de inte skulle använda de här informationerna för att dra någon form av nytta. Det verkar ju inte troligt helt enkelt. Det kommer de att göra. Punkt slut. Helt enkelt. Och som sagt, det är lite trevligt att konstatera att när det är allvar så måste man ljuga, sa Jean-Claude Juncker. Och nu säger han att Sverige har skadligt inflytande på EU. Man kan säga att det håller på att knyta ihop så ordentligt. EU är ju alltså ett gammalt investorkontrollerat CIA-projekt från början. Och ja, genom amerikanska utrikesdepartement och så vidare. Det visar sig att det var hemliga möten mellan Prim och S-topparna och ja, det är väl som det är med Prim helt enkelt. Och jag tror jag har gått igenom det tillräckligt många gånger. Det finns alltså ja, Mohammed Al-Amoudi där som äger Prim då och historien bakom honom. Och han har ju suttit inlåst på Ritz-Carlton då. Inlåst av Mohammed bin Salman i 435 dagar för mig det var. Av en anledning helt enkelt. Och det är som sagt i undantagstillstånd. Saudiarabien fortfarande är tyst som graven därifrån. Av en anledning. Med det sagt att det händer förmodligen en massa saker. Det kan vi vara rätt så säkra på. Och för att göra det här ännu mera pikant då när vi är inne på såna här små händelser då, så kan vi konstatera att amerikanska staten stämmer Google då och antitrustlagarna där om sökmotorns dominans och om det är tillrådligt eller inte eller om det är lagstridigt rent utav. Och det är nog svårt att muskla ut den amerikanska statsmakten på det sättet, även om man heter Google, vill jag påstå. Och
om inte annat så kommer det ändå bli någon form av nationellt säkerhetsintresse som fråga vad det lider. Så Google kan inte vinna den matchen helt enkelt. Vi har haft en test i Kina, man har haft en test i Kina på en ny digital valuta, och som sagt, det går ju naturligtvis det där, men det är en massa andra så att säga, parametrar som spelar in i om det där fungerar. Det som är så att säga klart, det är ju då att det går ju att ha så att säga varje valutaenhet identitetsmärkt, och då har man också koll på var de här befinner sig någonstans, och det gör ju naturligtvis ganska ganska skarpa restriktioner för vad som är möjligt att göra. Så den narkotikahantering och så här vidare, det kommer ju gå så där helt enkelt, och tvätta pengar över så att säga gränser via skatteparadis, det kommer också gå så där. Men å andra sidan är det väl också så att man får ju börja någonstans i det här, och hela skuldsystemet är ju någonting som är en bluff, så det finns ju liksom ingen riktig grund på det viset alltså till det här. Och liksom, sen har man ju då så att säga vad den filosofiska aspekten på det här, hur fan kunde det bli så här, och var egentligen rätt, och så vidare och så vidare. Men om man säger så här att ett öppet transparent samhälle, det är ju just vad det betyder, och då ska ju i sådana fall all ekonomi också vara öppen och transparent, och det är ju som sagt, det är ju någonting som bär emot rätt så grovt för de som främst drivs av egen enskild nytta alltså. Så det ska man tänka på också. Det är ingen liten pilsner alltså att ta tag i. Men som sagt, där är vi inte än på ett tag. Alltså, nu får vi nog så att säga, se till att vi har näsan ovanför vattenytan först i alla fall. Och där är vi som sagt en bra bit på väg. Och när Ygeman tycker att elkrishotet pressar regeringen, en utomordentligt allvarlig situation, säger han. Och ja, man kan ju säga att ett havererat valutafinansiellt system och betalningssystem, det kan man gömma bakom elavbrott, det är helt jävla säkert alltså. Det är helt säkert. Och man tar vad man har, som Kajsa Varg sa, lära sagt i vart fall. Och ja, Ygemans fantasi sträcker sig nog inte mycket längre än så, skulle jag vilja påstå. Det är USA följaktligen nu som skärper sanktionerna mot de företag som är inblandade med Nord Stream-projektet. Och det kommer att bli en brytning i Tyskland här alldeles inom någon vecka här eller två. Helt säkert, och vi kan väl säga så här att valet i USA kommer att ge en massa olika vågor, svallvågor helt enkelt. Det här är en sån i det läget. Vinner Donald Trump så kommer många att ge upp. Helt säkert. Och det är väl symptomatiskt. Vi fick till oss en bild när man då hade då övningar i Midsommarkrans vid Erikssons kontor, och man försvarade eller med Erikssons lokaler då från, från försvarets sida. Ja, redan då så var det ju så liksom. Det var liksom, det var ett nationellt intresse här också redan på den tiden, skulle man kunna säga. Och ja, anledningen därtill är väl vad den är. Svenskan skriver att Kinas hämnd bör oroa Ericssons vd. Ja, det är väl ungefär som jag sagt, skulle man kunna säga. Det är här i Sverige, tycker Wolfgang Hansson, att livet är ett helvete, och varje gång Donald Trump håller ett stormöte får han ett mejl från Joe Biden. Han är alltså på någon form av mejllista där, Wolfgang Hansson. En öppen och oberoende journalistik, säger vi. Och himla lite med ögonen. Ja, men eller hur? Det är ju som det. Det är faktiskt rent ut sagt skrattretande och ingenting annat. Varför man kör det här nejet så öppet till Huawei, det är så att säga för att opinionsbilda på det sättet. Det får inte vara några otydligheter så där. Nu måste det vara kamp mot Kina i det här. Och ja, det tjänar man ju ingenting på, så man kan väl säga att det ser ut som att man har tagit ner flaggan i den delen i alla fall. Det är helt säkert. Det är valskräll i Bolivia,
Vi sa det för 100 år sedan att Evo Morales kommer tillbaka och hans parti har nu gjort en rejäl valskräll. Bolivia är som, ja, det är vad det är helt enkelt. Evo Morales är kokabonde. Ja, narkotikahanteringen fungerar som den gör. Bolivia har samma gamla vanliga företagsintressen som alla andra i Syd- och Latinamerika. Som styrande faktorer, det är väl inte så där jättesvårt att tänka sig hur det här har sett ut i så att säga, ett vidare perspektiv. Och ja, de här techjättarna har panik nu helt enkelt. Google till exempel då. Och man lanserar en annonskampanj för 100 miljoner dollar. Vilka små pengar. Det är en rejäl, måste vara en rejäl annonskampanj. Och, men det gäller inte liksom, eller det hjälper inte ska jag säga. Det är som det är just nu. Och det knyter sig ihop sig då med Epstein och hans den här Leon Black som vi pratade om förra veckan. Som gav då Epstein 50 miljoner dollar för lite goda råd, så det är största allmänhet, som han dessutom hade inhouse på sina egna företag, men ändå alltså. Vad det här egentligen är för någonting i grund och botten, det vet vi inte riktigt med herr Black då, men det ser ju inte så ljust ut att det här är hållhagsbusiness och det är underrättelsetjänster inblandade och den här typen av ganska substantiella belopp då, 50 miljoner, det är alltså en halv miljard spänn då då. Det är ju rätt mycket pengar, det räcker ju till någonting. Och ja, frågan är vad det här egentligen sitter ihop, vilken väg det går. Men det kommer att ta vägen så det sitter ihop, det kan vi vara helt säkra på. Och Joe Biden igen då, han sitter där han sitter och når han fram till målrakan så blir vi extremt förvånade faktiskt. Det är inte mycket att säga. Mer än så i den delen alltså. Naturligtvis, det här skiten i Kina som Hunter Biden har ställt till med gör ju naturligtvis att Svenska Dagbladet reagerar. Och det visar sig att Donald Trump har ett konto i Kina. Ja, det har han. Han har inte använt eller sådär, men han har ett konto han också. Då så. Då vet vi det. Och ja, på den nivån är det liksom. Faktiskt. Vi konstaterar att det här med Russia-gate-kopplingen, vi har den här borgmästarens fru i Moskva som har gett Hunter Biden pengar. Det kan väl i så fall ses som rysk samverkan, antar vi. Och ja, Bill Gates skänker mångmiljonbelopp till Karolinska. Och det börjar väl bli dags nu när det kommer fram att Karin Götblad är en av de polischefer som har fått exklusiva lägenheter i Stockholm. Så från en styrelse som hon själv har suttit i då, en polisförening då. Det är väl ungefär där. Ja, och den ryska utrikessäkerhetstjänstens chef säger att nästa spelplats nu är Moldavien. Moldavien har alltså naturligtvis Ericsson närvaro på hög nivå. Och det är ingenting som är annorlunda. Och sen kan man väl säga så här lite avslutningsvis att ja, det står i Expressen idag. Ytterligare ett hål hittades i vraket. Visas aldrig i tv. Som sagt. Verklighetens ljus kommer ur de där hålen och det är också, man måste ju ändå bli förvånad. Det första hålet de hittar, så hittar de inte andra. Så andra hålet hittar det till. Men kan de inte leta ordentligt innan de uttalar så hur många det är då? Och vem vet hur många hål det är på andra sidan då? Den som ligger neråt. Det verkar ju konstigt. Det borde man fundera lite på här nu. Och som sagt, det kommer kompletterande uppgifter helt säkert med tiden här nu. Och i Sverige så har vi det som vi har det. Skuldexplosionen efter corona kräver nytänkande. Ja,
Så. Ja, och med det så har vi väl hållit på en stund igen då. Och ja, det lär ju fortsätta i den här takten om vi säger som så nu. Nu blir det festmissiv här med farlig dramatik. Det är ingen snack om den saken. Vi är tacksamma för att ni följer det här och att ni ber era vänner prenumerera på YouTube-kanalen, att ni stödjer oss med gåvor och bidrag på Swish och Patreon, att ni följer karlnorberg.se för fördjupningar och sök gärna lite på det här med arrangemanget som kommer i mitten på nästa månad, och det är Sofia Sjöberg som hanterar det, och det kommer att finnas i anslutning till klippen och på Facebook-sidor hur det här är, kommer att gestalta sig rent praktiskt och hur ni ska kunna delta. Vi skulle tycka att det var trevligt att träffa många av er som inte har sett faktiskt. Och med det så får vi väl önska en trevlig onsdag då, och sen hörs vi på fredag senast. Det kan ju bli riktig dramatik idag faktiskt. Jag håller med om att nu är det stora grejer hela tiden, så vi kommer närmare det här att det blir extra mys faktiskt. Det gör vi. Okej, trevlig onsdag.